Hur tror du att hon dog? Jag har inte upptäckt några synliga skador, men hon kan ha kvävts i lådan. Plasten i lådan gjorde den närmast hermetiskt tillsluten. Levande begravd, kan man säga. Jaha, en sardinburk till då. Så någon har alltså mördat en åklagare och en MC-höjdare? Tror du blir sådär? Vapen? Man kan ju alltid hoppas. Tortyr, syra, ketalar. Jag tror att det är någon som försöker berätta. Jag tror jag har känt som jag offer. Jag är inte en sjuk människa som begår sadistiska brott. Det handlar inte om det. Vad fan gör du? Har du sett Martin?